Nu ska vi fira. Livet ska vi fira. Ja, där. Det finns alltid en anledning till att dricka vin. Ja. Det är så himla fina. Vet ni det? Ja, men när du kommer hem så här från sjukhuset. Vi vill göra något speciellt då, det förstår jag. Ni måste göra någonting, det räcker med att ni är här. Hej! Hej, välkommen tillbaks. Tack. Det kom från mitt. Ja, ja, tack. Hur länge är du hemma den här gången? Jag åker tillbaks på fredag. Jag ska köra lite sen är intensivt. Men det går åt rätt håll. Ja. Ja, det gör det. Ja, ja. Skål! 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 Och för att ni är så fantastiska och underbara och jag vill aldrig flytta härifrån och jag vill alltid bo här och jag älskar allihopa och skål! Skål! Mm. Så, någon som vill ha mer? Jag tror det är lugnt, säger jag. Ja. Hej, förlåt, jag ska bara hämta det allra sista. Jag är så ledsen att du ska lämna oss. Men du får komma och hälsa på typ när du vill, varje dag. Äta middag med oss. Vi kan väl prata. Ska du inte ta ett glas? Du kan ta mitt. Faktiskt inte så. Skål då. Skål. Skål. Skål, nu kan det bara bli bättre. Ja. Ja. Nu är vi. Fan, så lågt. Man kan komma. Nu kommer det ifall du vill. Ja. Nej, men jag ska bara hämta det sista. Men vi kan väl sista kväll tillsammans. Och alla. Det är bra, är det? Ja. Så. Här. Här. Så. Och så tar vi bort alla groff. Och så är vi bara jätteglada och vi firar livet. Syra. Vi behöver inte spela. Nu vill jag det. Till livet. Till livet. Till kärlek. Thank you.
allsammans. Det här var första akten. Det kommer en till sen, en helt ny musikal, helt ny improvisatörer. Men först är det 15 minuters paus. Så, ha så trevligt. Mm. Mm.